Här är mitt hjärta. Och det slår. Och då lever jag. Det vet jag. Det är underbart. Jag är kvinna och därför så ser mitt hjärta annorlunda ut än mannens. Vi har kranskärl som är tunnare och smalare. Och om jag nu skulle få en hjärtinfarkt så ja, då får jag mycket mer diffusa symptom än mannen. Mannen får ont i hjärtat, ont i armen. Men jag, ja, och vi andra kvinnor, vi får, ja, det är diffusare. Vi får andnöd kanske, vi får ont i magen, vi mår illa och så vidare. Och därför så vet man inte på akuten riktigt vad det är för fel på oss. Och därför måste vi forska mycket mer i kvinnosjukdomar och i kvinnohjärtan. Det vill jag säga. Och det vill Centerpartiet säga. Och sen ska jag göra en riktigt god och glad dag av hela mitt hjärta.